it's really, really hot out, you can't get away from it. There's no denying it. So this show is hot in the shade. No matter where you see it from, no matter where you are, it's hot. Hej, mitt namn är David Fremberg och jag har fått möjligheten att prata för er lite grann. Och jag ska berätta om hur jag upptäckte Kiss. Och kanske är det någon där ute som känner igen sig lite grann. Vi ska prata om allt från pojkrummet till mitt tributeband Dress to Thrill, mitt jobb som musikproducent och låtskrivare, mitt kärleksbarn Reggae Kiss och en massa annat. Mitt första möte med bandet, det började så här. Året var 1986 och jag var 10 år gammal. Det var en annan tid på den tiden. Det fanns inte så många tv-kanaler att välja på, så när det väl kom något intressant program så samlades hela familjen och tittade på det tillsammans. Och ett sånt program, det var Kvitt eller dubbelt. Jag hade inte en susning vem de här sminkade farbröderna var som dök upp på tv, men de såg ju rätt häftiga ut. Och den där söta tjejen som var några år äldre än mig, Salme Oja, ja, hon var ju lite förtrollande hon också. Så när man samlats kring tvn i 3 veckor och tittat på det här så hade det ju väckts en liten nyfikenhet om det där bandet. Korta på så var det julafton. Och där satt man som enda barn och väntade ivrigt på det bästa som kvällen hade att erbjuda, julklappsutdelningen. De vuxna var inte alls lika sugna på att avbryta den mysiga julmiddagen med tillhörande snaps och sånger. Jag kan ha påpekat några gånger att det borde ju dra ihop sig till julklappsutdelning snart. För till slut sa min mamma att jag kunde springa ut till granen och välja ett paket och börja med. Så att de fick lite mer tid på sig vid matbordet. Ivrigt så sprang jag ut och under granen så låg det ett litet platt fyrkantigt paket. Jag misstänkte lite grann vad det kunde vara, men slet upp förpackningen och där i låg Lick It Up-skivan med Kiss. Jag tittade storögt på omslaget. Sen satte jag på mig ett par hörlurar så jag inte skulle störa någon. Tryckte igång vinylspelaren och sen förde jag nålen till skivan. Det knastrade till och ut i mina hörlurar så kom Exciter. Jag minns mycket väl att det tog bara precis starten av låten innan jag sa till mig själv att detta är min musik. Detta är vad jag vill göra för resten av mitt liv. Och precis så har det faktiskt blivit. Det dröjde inte många dagar innan jag tyckte att vi borde be oss mot folkrock för att se efter om det finns några fler såna här Kiss-skivor. Och det fanns det. Jag blev tipsad av ägaren att du bör nog ha Kiss Alive. Och om du ska köpa en till så kan du ju passa på att köpa den senaste som heter Kiss Asylum också. Så det gjorde vi. Rätt kul i efterhand när man tänker på hur olika de här skivorna är. Asylum som är Kiss glammigaste 80-tals Kiss och Alive som är Kiss bästa 70-tals Kiss. I mitt tycke. Jag brydde mig inte utan jag älskade dem förbehållslöst. Och därefter så började min Kiss-mani ta fart på allvar. Mitt rum det fylldes ju med planscher. Det var inte en millimeter över på väggarna. Och det var ingen plats över på fönsterrutorna heller. För min mamma fixade overhead-kopior på mina favoritbilder av bandet som jag kunde sätta på rutorna. Jag fick lite bannor när jag gav mig på att sätta bilder i taket också. Det fick räcka där. Det räckte ju inte för mig kan jag säga, utan allting blev till Kiss i min lilla värld här plötsligt. Så fort det skulle göras någonting i slöjden, ja vad gjorde man då? Jo, då gjorde man en docka som liknar Paul Stanley. Och i träslöjden, ja den där fina asken man skulle göra, ja då bränner man in Kiss över hela locket såklart med en brännpenna. Ett självklart val. Jag införskaffade också den då fantastiska boken Shout It Out. Och den blev min bibel. Där stod ju mycket mer där än i Okejs Kiss Forever följetong.
Här kunde man läsa om alla skivor som har gjorts, se massa coola bilder, man kunde läsa historien och även få reda på att det fanns något som heter bootlegs. En kittlande tanke. Praktiskt nog så fanns det plats precis för en kissplansch i min bänk. Och boken kunde ligga uppslagen där, så när läraren vände sig om då kunde man läsa på lite till. Fast jag hade läst den 332 gånger redan, samma vecka. Min ekonomi var ju lite begränsad för jag var ju blott 10 år gammal. Men jag passade på att laga grannarnas cyklar, jag pantade vagnar på Domus i Lund. Allting jag kunde göra för att få ihop de där 50 kronorna för en Nice Price-skiva. Kiss var ju hopplöst ute på den här tiden, 1986. Så man var tvungen att beställa hem skivorna för de fanns inte i lager. Så när det kom en liten talong i brevlådan att nu har det ramlat ner en ny skiva som du har beställt, då slängde jag mig på min banansadlade cykel och cyklade så snabbt jag kunde upp till Folk och Rock i Lund och sen så snabbt jag kunde hem igen så jag kunde lyssna på den. Det tog ett litet tag för de hade gjort rätt många skivor. Men jag samlade och önskade mig vid varenda födelsedag och varenda julafton nya skivor. Och det tog inte jättelång tid innan jag hade allihopa, varenda en. Jag upptäckte ju himmelriket ganska tidigt, nämligen Olympens skivmässa. Samma Olympen där Kiss spelade 76. Där i 2 dagar huserade skivförsäljare från hela norra Europa. Ja, det var den största i hela norra Europa. Och när jag kom in där så fattade jag ingenting. För det hade varit omöjligt att hitta Kiss-skivor i Lund. Och där plötsligt så fanns hur mycket som helst. Där fanns ju de här hemliga bootlegsen, VHS-filmerna. Där fanns planscher, tygmärken, klistermärken. Allt jag kunde drömma om. Och aldrig har jag cyklat så snabbt hem som den dagen jag väckte mina föräldrar och bad dem att få ut 3 månaders pengar i förväg. Precis som många andra så blev det så att jag började byta kassetter och videoband med folk. Vissa har jag kontakt med än idag. Vi delade samma intresse för Kiss och det var en väldigt spännande tid. Att längta och undra och fundera på hur saker egentligen lät. Man hörde talas om att Olympen 76 fanns inspelade och plötsligt hade man den där riktigt dåliga inspelningen. Men fick ändå vara närvarande på något sätt. Magiskt. Jag tror inte riktigt kidsen idag upplever på samma sätt när allting är tillgängligt. På YouTube och Spotify. Man får inte längta på samma sätt som vi fick göra på den tiden. Eller så är jag bara jävligt gubbig. Gubbig eller inte, jag är i alla fall väldigt tacksam att jag fick vara med på den här tiden. Eftersom det var så spännande att grotta ner sig i Still on Fire-boken och fundera om Gene Simmons soloskiva verkligen kunde vara så läskig som man föreställer sig att den kunde vara. Min far som också var musiker, han tänkte att det här kan ju inte vara riktigt bra. För det fanns ingenting annat jag lyssnade på under flera år där. Absolut ingenting. Jag satte aldrig på radion och var inte intresserad av något annat än just Kiss. Ja, han gjorde sitt bästa och köpte lite skivor och försökte sticka till mig. Men jag var väldigt, väldigt ointresserad. Det enda som verkligen jag tog till mig, det var när jag fick Peps Perssons högstandardplatta. Den öppnade upp ett litet nytt universum för lilla David. Högstandard! Vad fan är högstandard? Och det där med reggae, ja, det satte sig någonstans i bakhuvudet. Och det satt kvar där och grodde under alla år. Tills jag långt senare gjorde första skivan med det som skulle bli Reggae Kiss. Men nu går vi händelserna lite i förväg. Roliga timmen. Ja, vad gör man då? Jo, då går man in på toaletten och sätter på sig massa vattenfärg i huvudet som man liknar Gene Simmons. Klär på sig alla sina bästa nitar och hänger på sig sin nygjorda elgitarr i papp. Och står redo utanför i trädgården, eftersom klassrummet var på första våningen, tills min kompis har satt på den lilla bandspelaren på katedern med I Stole Love live från Kiss Alive 2. Sen var han tvungen att springa tillbaka och tända den här spotlighten som jag hade hittat i en soptunna någonstans. Och in dundrar glad och stolt lilla David in genom altandörren
Det första som händer är tyvärr att han välter ner jordgloben så att den går i 2 delar. Det tyckte min lärare inte om. Mina klasskompisar var nog mest chockade. Man kan ju tänka att de skulle skrattat eller förlöjligat det hela, men det gjorde de inte. De bara accepterade att det är klart att det blir så här när David får välja vad han gör på roliga timmen. Eftersom jag vid varje tillfälle jag gått förbi en spegel antingen utfört bloddreglingsrutinen vid tandborstning, fast med tandkräm då, eller inför spegeln övat mig att räcka ut min tunga, så hade den blivit rätt vältränad och lång, och den flög ut när jag gick rad upp och ner för alla skolbänkarna då, mina vänner, som satt småchockade som små fågelholkar. Men jag var stolt och nöjd, för jag fick vara Gene Simmons en liten stund. Jag köpte ju såklart Kiss Exposed, Animalized Live och Still on Fire-boken, och detta gick ju på repeat där hemma. Jag byggde även Smurf-Kiss, som var min variant på Live 2-scenen. En träplatta, sen hade jag byggt små fina trappor med stagnoljepapper, minns jag. Och lite trumpodium, och Huggsmurfen, han blev trummis för han satt ju ner. Och Rocksmurfen var ju Paul, och Dykarsmurfen fick vara Gene. Kommer inte riktigt ihåg vem som var Ace faktiskt. Men det var en massiv show där jag hade satt en träplanka även längst bak där jag hade perforerat ut Kiss och lagt in lampor så den kunde blinka. Jag hade även tagit 2 skrivbordslampor där jag hade tagit grönt och rött ljus jag kunde tända av och på, och brutit av små 1-öresmällare som man kunde tända fyr på, så det sa psst. Detta till tonerna av 45 varvs skivor. Alltså 33 varvs som gick i 45 varv, så det lät som Smurf. Detta tvingades mina föräldrar titta på, och tyvärr så har videofilmen och detta försvunnit, för det ska ha funnits än. Det hade jag gärna tittat på idag faktiskt. Som ni förstår så var jag omåttligt intresserad av den här orkestern, och när jag fick reda på att de 1988 skulle komma till Skandinavien och till Köpenhamn då, som var närmast för mig, så höll jag på att gå upp i limningen. Jag var först nere på Julius platthandel och handlade biljetter, angelägen om att inte bli utan. Jag tror bara det var jag som handlade biljetter den här dagen, kanske den här månaden till och med. För intresset var ju inte så jättestort för Kiss. Det var ju bara jag som tyckte om dem egentligen, i alla fall i min vänskapskrets. Det fanns väl någon mer som gillade dem lite grann, men det var ju ingen som var så besatt som jag var. Och sen kom ju den här dagen, 15 september 1988. Jag minns det som igår. Jag hade byggt upp mycket sug efter den här dagen, kan man säga. Det var ju lite andra tider då, 1988. Jag var ju bara 12 år gammal. Men farsan tyckte det var en bra idé att släppa in mig och min 1 år yngre kompis vind för våg. Jag minns att vi stod tryckta mot glaset där på KB-hallen längst fram. Och jag minns att Eric Carr kom ut och vinkade på andra sidan glaset. Då höll jag på att kissa på mig. Allt detta med en liten ryggsäck på ryggen med 1 liter grädde. Jo, det tyckte farsan var en bra idé också, för att vi passade på och handla just grädde när man var i Danmark, för det var ju så mycket fördelaktigare pris på den här tiden. Jag förstår inte riktigt vad han tänkte. Den här grädden överlevde inte konserten, som ni kanske redan har misstänkt, utan något senare under aftonen så blev det en stor pöl med 1 liter grädde och en genomsur ryggsäck på KB-hallens golv. När väl dörrarna öppnades, då sprang jag längst fram och ställde mig vid kravallstaketet. Som tur är så tänkte jag att jag kommer nog dö här. Och det hade jag nog säkert gjort också om jag stått kvar, för det var jävligt stora fulla danska medlemmar utav diverse motorcykelklubbar som trängde sig snabbt på bakom mig. Så vi smög upp och satte oss på läktaren istället. Mitt över bandet, rakt över mixerbordet. Och där stod vi. Det var en obeskrivlig känsla när Kiss kom ut första gången. Jag hade ju lyssnat på Kiss Alive 1 och 2 cirka 3 miljoner gånger. Så jag visste ju om att man ska som publik skrika allt vad man kan oavbrutet under en konsert. Konstigt nog så verkade det inte som att alla andra visste det här på stället. Så det tog nog några låtar innan jag sansade mig lite grann.
upptäckte att det är kanske bäst att hålla flabben mellan låtarna i alla fall. Inte så länge efter den här konserten, 1988, så bildade jag mitt första band. Eller jag hade haft några, man kan nog inte kalla det band, men tvingats grannen att spela med mig fast han inte kunde någonting. Jag själv hade ju vid den här tiden skaffat mig en riktig elgitarr och den spelade jag på hela tiden. Så mitt första band Excalibur, vi gick in i studion och vi spelade in 3 Kiss-låtar förutom ett par egna låtar och en Alice Cooper-låt. Och ja, säga vad man vill, men det är ganska gulligt ändå. Pre-målbrotts-David som sjunger Beth. Och vi gjorde Strutter och vi gjorde Cold Gin också. Och det kunde låta så här. — 1994, ja, då var det också en milstolpe för att då fick jag reda på att Peter Criss skulle komma till en sån här Kiss Convention som jag trodde fortfarande fick heta då. Han skulle komma till Köpenhamn. Jag kunde ju inte sova på flera veckor innan. Jag var så himla uppspelt och bestämde mig för att ta med min finaste ägodel, nämligen första pressningen av Kiss utan Kissing Time. Jag låg och fantiserade och drömde natten innan om, tänk om han ser att det är första pressningen. Tänk om han ger mig en liten komplimang. Jag låg där och fantiserade. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. För när jag stod där i kön för att få den signerad så satt den här sura herren och ritade kukar på bordet och tittade inte upp på människorna som han skulle signera skivor åt. När det blev min tur så sträckte jag fram min skiva som ni alla vet är rätt kolsvart. Och han, istället för att ta den här fina silverpennan som låg redo, tog den svarta pennan utan att titta upp och skulle precis börja signera den när jag inte kan hålla mig utan försiktigt säger "Excuse me, Mr. Criss, would it be possible to sign with a silver pen?" Då fick jag faktiskt ögonkontakt med Peter Criss för första gången i mitt liv. Min stora idol. För han tittade på mig och sa "You fucking Nazi, you don't tell me what to do." Och skrev sin signatur med den här svarta pennan så att det inte syns någonting alls. Jo, om man vinklar den så kan man ana att det står någonting där. Och slängde den till mig. Ett ganska dåligt möte skulle jag säga med sin stora idol. Det blev ingen utskällning från Ace Frehley året därpå, men han var ju full som en räka. Och det var kanske inte drömbilden jag fick när en gravt påverkad Ace Frehley poserar med en väldigt glad och exalterad 19-årig David. Men man fick i alla fall se dem på nära håll och det var alltid något. 95, ja, då hände det grejer. Jag tog en liten kurs i svenska eftersom inte jag hade bestämt mig vad jag skulle göra efter gymnasiet. Och då hade man tillgång till datorer med internet som var sprillans nytt. Och vad är det första jag surfar ut på? Jo, finns det någonting om Kiss? Det fanns det. Oj, jag kunde inte förstå det. Att man kunde komma ut och få reda på saker som inte är ett halvår gamla i ett fanzine, utan dag för dag kunde man läsa om vad som har hänt. Det var helt fantastiskt. Och just den här tiden, 95, när det plötsligt började ryktas som en återförening. Det var obeskrivligt och spännande det här var. Och sen till slut hände det. De återförenades. Jag kunde inte tro det var sant. Så fick man reda på att de skulle komma till Sverige. Och jag hade utsett min bästa kompis att köpa biljetter eftersom jag hade börjat plugga då vid den här tiden, musikvetenskap. Han tog på sig att han har inget för sig så han kan ändå springa till Kristianstads biljettkontor och handla biljetter till oss. När jag kom hem från lektionen den där dagen så sprang jag telefonen för att få höra de goda nyheterna. Istället fick jag reda på att det såldes inte några biljetter i just Kristianstad, så det hade inte blivit någonting. Jag trodde inte det var sant. Vad ska jag ta mig till? Jag började få se på nätet att andrahandspriserna var ju helt astronomiska. Jag tror det kostade 10 000 för en biljett. Och de pengarna hade inte
David, som var 20 år vid det här tillfället. Förtvivlan är nog rätt ord att beskriva hur jag kände. Och tiden gick och jag hade fortfarande inte någon biljett. Och jag satt framför tvn och såg när de spelade i Stockholm. De visade det på nyheterna. Och satt där och jag tror jag hade någon tår i ögat. Och tänkte detta är så fruktansvärt orättvist. Jag kanske är universums största Kiss-fan och jag ska inte få se dem. Det känns helt orimligt. Då ringde min kompis Ossi från Stockholm. Hon var minsann på hotellet där Kiss bodde, tror jag. Och hade träffat någon full finne som beslutade sig för att inte åka till Göteborg dagen därpå och se bandet. Så hon undrade om jag hade lust att köpa hans biljett för inköpspris. Svaret var ja. Och jag satte mig på tåget och fick se Kiss 1996 i Skandinavium. Och jag minns hur tårarna bara föll. Obeskrivligt. Jag hade ju drömt om att se dem med smink hela mitt liv. Jag hade stått och tittat på planscherna på väggarna redan när jag var 10-11 år och gråtit för tanken att jag kommer minsann aldrig få uppleva dem med smink. Och nu fick jag det. Stort. Därefter så började jag musikhögskolan. Och väldigt tidigt så hamnade jag på en fest hos någon flicka. Fullt med folk var det. Och i soffan, där trängde jag ihop mig bredvid någon kille som jag aldrig träffat tidigare. Och vi började snacka. Han heter Kristoffer. Plötsligt så visade det sig att han hade också sett Kiss precis nyss i Göteborg. Och det gick ganska snabbt innan vår vänskap blommade upp här. Vi började byta Kiss-kassetter i musikhögskolans kafeteria. Och sen började vi träffas och skriva låtar. Och det är en vänskap som håller än idag. Efter ett antal år av gemensamt Kiss-nörderi blev vi tillfrågade att hålla i Kiss-quizet på KBs vinylbar i Malmö. Ja, det är klart vi vill göra det. Det verkar ju skitkul. Så började vi tänka att vi kanske ska bjuda på ett par låtar på akustisk gitarr också. För vi hade varit ute och spelat trubadur här och var. Sen slog det oss, kanske vi ska ändå ha med trummor och bas också. Så vi frågade ett par kompisar om de ville vara med. Och det ville de. Sen tänkte vi att kanske ändå kan ha elgitarrer. Och sen tänkte vi att vi kanske ändå kan ha smink också. Så plötsligt stod vi där på vinylbaren och hade skapat det som blev Dress to Thrill, Kiss Tribute-bandet från Malmö. Och vi körde första giget där i vinylbaren på KB och det var smockfullt. Jag hade repat in 10 låtar. Mina gamla 70-talsfavoriter, I Stole Your Love och Take Me körde vi inte där. Nej, vi körde I Want You och ett gäng till. Och det var så jäkla kul. Vi hade kört kostymer på oss med blå strumpor på jean, som det ska vara. Och naturligtvis träskor. Jag hade satt på mig stjärnan på fel håll. För att jag hade aldrig sminkat mig tidigare. Eller inte sen roliga timmen då. Jag hade nog inte sminkat mig till Paul Stanley innan faktiskt. Men den hamnade på fel håll. Vad gör det? Vi spelade och hade skitkul. Och tänkte att det här måste vi göra om. Så rätt omgående beställde vi dräkter från USA. Och sen var vi igång. Och har aldrig slutat sen dess. Ja, vi har haft lite pauser och sådär. Men vi har spelat i snart 15 år. Varit ute och lekt Kiss helt enkelt. Ungefär som roliga timmen, fast lite mer avancerat bara. Och vi har haft fruktansvärt kul. Vi har dreglat blod och krossat gitarrer. Ja, stackars gitarrer. Vi har ju handlat på Blocket för runt en 500, en begagnad skit elgitarr. Som någon har tänkt att de ska skänka vidare glädjen med att lära sig spela elgitarr. De har inte tänkt tanken att här kommer en snubbe som ska bara krossa den här gitarren. Då har de kanske blivit lite ledsna. Förlåt alla ni som jag har förstört era gitarrer för. Om ni nu hade tänkt att de skulle leda till någonting bättre. Den musikaliska banan åkte vidare mot
andra ställen. Under musikhögskoletiden så hamnade jag i ett band som heter Andromeda. Och vi har gjort ett gäng skivor och live-DVD och saker och fått åka världen runt och spela progressiv metal. Inte så mycket Kiss kanske, men det har ändå funnits där. Jag kommer ihåg vi spelade inför 30 000 personer i Hanoi där vi spelade in vår andra live-DVD. Och där kunde jag inte hålla mig från att sno Paul Stanleys fräcka publikinteraktion ifrån Kiss Animalized Live. Ni vet när han ber publiken skrika på vänster respektive höger sida. Ja, får man chansen, då får man fan ta den. Vi fick nöjet att åka runt. Vi har varit i USA, Europa, Asien, Ryssland, Istanbul. Vi har varit runt och haft fruktansvärt mycket kul också. Och utöver det så blev det även lite mer fokus på att snickra upp poplåtar till olika artister. För efter musikhögskolan så började jag producera musik i min studio här i Malmö. Jag skriver låtar till Japan och Korea och Europa och lite USA, överallt. Och Mexiko nu senast. Det har varit rockband, det har varit Dolly Style och det har varit det ena och det andra. Det är något speciellt med hårdrockaren då, för ofta när man träffar på musikproducenter och låtskrivare runt om i världen så är de gamla hårdrockare i grunden. Men vid sidan om det här med att skriva låtar till andra artister så har jag startat en liten egen hobby tillsammans med min gamla vän Kristoffer. Och det växte fram något som heter Reggae Kiss. Det startade med att vi i replokalen någon gång började på skoj köra ett backbeat på en av Kiss-låtarna och skrattade till och tänkte att det här skulle man ju faktiskt kunna göra någonting av. Sagt och gjort. Så vi satte oss en kväll med en bag-in-box och friskt humör och började skoja fram vår version på I Stole Your Love. Vi gjorde hela låten på en kväll. Från idé till färdig mix. Och gjorde ett litet roligt omslag som vi la ut på YouTube. Och jag tror redan dagen efter hade Paul Stanley varit med och delat det här. Och Gene Simmons, han tyckte också det var kul. Så där får vi göra om, tycker vi. Så vi tog en ny träff och spelade in God of Thunder. Och därefter så fortsatte vi med ett par låtar till. Vi hade ju inga planer på att göra någonting mer egentligen. Men sen tänkte jag att det hade ju kanske varit roligare att spela in med ett riktigt band. Inte bara vi två. Så vi samlade ihop ett gäng och började spela in i studio. Fler låtar. Sen hade vi en hel skiva klar. Hur hände det här? Ja, jäkligt skoj var det i alla fall. Så det blev mitt lilla fritidsintresse att vid sidan om och göra låtar åt andra att klämma in tid för Reggae Kiss i min studio. Och jag fick med helt fantastiska musiker på den här resan. Vi fick igång ett helt 10-mannaband. Med blåsektion, körsektion, percussion, trummor, bas, gitarr.
orgel. Och den här första skivan, det visade sig att folk från hela världen var intresserade av att köpa den. Och därefter har det bara rullat på. För vi var ju tvungna att göra ännu mer. Det fanns ju en massa Kiss-låtar att tolka. Och hur gör man då när man tolkar en Kiss-låt? Man får först sätta sig ner och noggrant gå igenom vilka låtar som faktiskt skulle kunna bli en vettig reggae-låt. Och det kanske är svårt att förstå om man inte är musiker själv, men att spela in som vi har gjort på 70-talsvis, det vill säga man sitter inte som idag, många sitter bakom en datorskärm och till ett tråkigt klick och sen så skickar man vidare den här filen till andra delen av Sverige eller världen och så lägger någon på ett nytt litet pålägg med en elbas och sen skickas den vidare till en tredje person som lägger på en elgitarr och till slut så är det någon som sjunger in det här och sen är det någon som mixar det här någonstans. Istället så har vi varit tillsammans i ett och samma rum och vänt och vridit och känt på låtarna lite upp i tempo, lite ner i tempo, lite si, lite så och kommit fram till att det här blir jäkligt bra. Och sen har vi i samma rum spelat tillsammans. Vi har lyssnat på varandra och spelat saker som man gör när man hör andra spela i stunden. Och när vi väl hittat fram till det som vi gillar, då trycker man på record-knappen. Och det är det som har gjort det så magiskt för mig, de här inspelningarna. Personliga favoriter finns det ju såklart, fastän alla låtar är som en slags skötebarn som man har bordat och putsat på och tänkt mycket på. Men vissa sticker ut lite extra såklart. Och en som jag är extra nöjd med, ja, det är låten som startar allting. Här kommer den från vår tredje platta Loveman och den heter Exciter. Ja, det var den låten som födde mitt Kiss-intresse från början. Det var den där första som jag satte på vinylspelaren, om ni kommer ihåg. Så det var lite extra kul att spela in just den här låten. Exciter har alltid legat varmt om hjärtat ända sedan dess. En kille som är med på den här låten, det är en snubbe jag hittade i USA via Fiverr. Nämligen den här tjänsten där man kan betala från $5 uppåt och få hjälp med något. Det kan vara något webbaserat eller musik. För jag fick nämligen en idé om att vi borde ha med lite oljefat på våra låtar. I alla fall några stycken. För då blir det ännu mer söderhavsinspirerat. Så jag gick ut och kollade vem som kan erbjuda sig att spela oljefat och hittade Kent Arnsberger ifrån USA. Han spelar heltid, oljefat, ganska udda. Det finns nog inte så många som gör det runt om i världen. Så jag skrev till honom och frågade om han kunde tänka sig att lägga ett solo på, jag tror det var Creatures of the Night. Och det kunde han, absolut. Så jag betalade honom 100 spänn eller någonting och så skickade han tillbaka ett kanoninspelat solo på den här låten. Och därefter började vi chatta vidare. Och det visade sig att han såg Kiss redan på Dynasty-turnén 79 i USA. Och tyckte det här var något av det roligaste han har gjort. Han tyckte det var skitball att vara med på platta. Så när vi skulle göra nästa skiva, då skrev han och bara erbjöd sina tjänster gratis.
Och sa jag är jättegärna med. Så då fick han vara med på ett par låtar till. Och här har ni honom första gången han var med oss. För visst behövs det lite oljefat på Creatures of the Night. Ja, det är inte bara Kent som ska föras. Här kommer även P.O. Nilsson, vår keyboardist som har spelat med en massa världskändisar runt om i världen. Han är supergammalt Kiss-fan och han tolkar solorna på sitt eget sätt på orgel. Sen måste man ju få roa sig ibland och spela in vad som jag tror är världens första coverinspelning på Rip and Destroy. När vi skulle påbörja inspelningen av andra skivan, Remasked, ja då kom Kristoffer till studion och sa att det var en kul grej han hade sett i tidningen. Jo, att Ika Mouse, den gamla reggae-legendaren som kände Bob Marley, de bodde på Jamaica bägge två, mest känd för sin ganja-smuggling-klassiker. Han var minsann fast nu i coronan i Sverige, mitt under en turné. Vi lyckades få kontakt med honom och han ville ju gärna vara med och vara gästartist på skiva. Jag tänkte att han kanske då spelar in sig själv i någon slags hemmastudiomiljö eller går in till en studio. Jag skickade i alla fall en bakgrund på låten Calling Dr. Love till honom. Och blev lite förvånad när jag får tillbaka 2 stycken röstmeddelanden på 6 minuter vardera. Där han sitter i soffan och han är nog inte helt nykter. Och fritt improviserar fram en massa obskuriteter utan att ha musiken igång eller någonting. Lite utmanande kan man säga som producent att göra någonting av det här. Jag hade faktiskt ingen aning vad jag ska ta mig till. Men det blev rätt bra ändå i slutändan. Och detta är resultatet av en fantastisk inspirerad galenpanna hemma i soffan. I'm your doctor, bing, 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 bing. Your chiropractor, bing, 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 bing. What a beautiful girl. I'd love you to be my nurse. Now you're ready to work. You will feel better with this doctor, la, la, la. Listen, they call me. They call me Dr. Love. Ja, det krävdes lite grann för att få ordning på det där. Sen så kontaktade vi Janne Schaffer som också gärna ville vara med. För han gillar ju reggae. Han kände ju Bob Marley sen gammalt. Och vi hade spelat med honom i Österrike vid något tillfälle också. Han bjöd upp oss till Solna. Så vi tog tåget upp, jag och Kristoffer, och stack till en studio där och hängde med Janne Schaffer en dag där han fick lägga solo på Beth. Han berättade även om när han har varit över på turné i USA tidigt 70-tal. Han trodde det var 74 redan. Lite oklart. Hur han hade suttit på en flygplats var på hans manager hade sagt: jag vet vem som sitter där borta på de här stolarna. Det är bandet Kiss, fast utan smink. Han hade varit fullkomligt ointresserad, sa han. Men kul anekdot ändå.
Janne, han var ju superschysst i alla fall och gjorde ett härligt solo på Beth. Och sen fick vi då tredje gästartisten som smällde ju kanske högst. Fick vi med oss Bruce Kulick som var med och spelade på vår version av Tears Are Falling. Och det kan jag säga, det var rätt häftigt att som gammalt Kiss-fan få lite e-mailkontakt musiker emellan när han sände små inspelningar och undrade vad jag tyckte om hans lir här och så vidare. Det var väldigt fräckt. Jag stod och hoppade upp och ner av glädje första gången när jag fick reda på att han skulle vara med. Vi hade ju egentligen tänkt spela in en version av King of the Mountain. Men vi ändrade oss samma dag som vi skulle spela in den eftersom Bruce hade skrivit att han föredrog Tears Are Falling. En annan kul Kiss-relaterad grej som hände, det var att jag fick åka hem till Russ Ballard och skriva låtar av honom i ett par dagar för något år sedan. Och fick även då möjlighet att överräcka en platta så han fick höra sin låt New York Groove i ny tappning. Han tyckte det var jäkligt fräckt och det var en riktig ära. Vi satt och snackade om Kiss en hel del och han mindes ju Kiss från tiden då han spelade med Argent. Det där bandet som gjorde God Gave Rock'n'Roll to You. Han skrev ju den låten också. Och han gjorde även Into the Night som Ace Frehley gjorde senare. Men han mindes att han såg Kiss live ett par gånger. Någon gång i New York och även i St. Louis. Och det var då det ringde en liten klocka hos mig. St. Louis, var inte det den där berömda gången? Jo, visst var det det. Det var ju då som Kiss var förband till Argent. Ja, det var nog sista gången de var förband till Argent. Därför att Kiss roddare stängde in Argents turnémanager i ett hard case. Så att Kiss skulle kunna få fortsätta spela fler extra nummer. Det tyckte han var jäkligt roligt att få reda på att det var just den kvällen. Han hade ingen aning. Det var ingen i Argent som hade blivit informerad om att detta hände. Så berättade han i alla fall. Kul anekdot. Något annat som jag kunde dela med mig till gamle Russ, det var att vi hade spelat flera av hans låtar i en annan tappning. Nämligen vår Kiss-symfoni som vi gjorde med Dress to Thrill, tributbandet ni vet. För ett antal år sedan så fick vi nämligen möjlighet att göra Kiss Symphony med Malmö symfoniorkester. Det var en rätt speciell grej att vara med om. Vår basist hade lärt känna en i orkestern och därigenom sått ett frö som hade nått till ledningen att visst vore det kul att göra något sånt här. Och sagt och gjort, det tar en jäkla tid att få ihop något sånt här, men med fantastiska arrangörer så fick vi ihop en Kiss-symfoni med hela Malmö symfoniorkester. Så plötsligt så stod vi där och när man spelar med en symfoniorkester så funkar det lite annorlunda. För de är väldigt ordentliga med fackliga avtal och så vidare. Så det är inte så att man står och slavrepar direkt, utan när det är kaffepaus på schemat, då håller man flabben och dricker kaffe och sen är det dags igen. Så vi hade på oss en dags repetitioner med orkestern innan vi hade, jag tror det var 6 eller möjligtvis 8 konserter på Malmö konserthus för tusentals människor. Det var första gången som det har varit en eldkastare inne i Malmö konserthus. Och det är första gången någon har krossat en gitarr och dreglat blod på scenen också. Det var inte alla som tyckte det här var en jättebra idé. Bland annat några personer i orkestern. Majoriteten tyckte det här var skitball. Men det resulterade i några rätt roliga rubriker i tidningen. Svenska Dagbladet och massa andra tidningar skrev om kissljud som orsakar kaos i orkester. De tyckte vi spelade förfärligt starkt. Problemet var ju att våra gitarrförstärkare, de var ju minimalt uppmickade
Och istället hade vi såna här in-ear monitors, så vi hade ingen musik på scenen nästan av oss. Däremot var det en jävligt stark symfoniorkester som kunde skapa tinnitus, men inte vi. Hur som helst, vi gjorde några fantastiska konserter där och hade sjukt kul. Roligast var nästan när vi var på väg ner för första spelningen. Man är ganska nervös då när man ska gå och ställa sig för första gången inför ett par tusen människor med en hel symfoniorkester som man knappt har repat med. Och när vi står i hissen som går direkt från vår loge ner till scenen, det är då vi vänder oss till Kristoffer, gitarristen, och frågar: ska inte du ha peruk på scenen idag? Han fick panik, för det var bara 60 sekunder kvar till ridån skulle falla. Men han hann upp till logen, han ner i hissen och ställa sig i position för att öppna med vad som kanske är första gången som en symfoniorkester spelar fanfar med Kiss live. I really love you, baby. Ja, det var något alldeles speciellt. Jag menar, det är ju en liten bit från roliga timmen med vattenfärgerna och alla nitar och smurfkiss för den delen till att dela scen med en av Sveriges finaste symfoniorkestrar och leka Kiss ett tag. Ganska mäktigt. Och vem vet, kanske var det någon liten kille eller liten tjej i publiken som kom dit med mamma eller pappa som fick upp ögonen för Kiss och samla på dem idag. Vad vet jag? Man kan ju alltid hoppas. En annan kul Kiss-inspelning som jag har medverkat på som inte så många har hört, det är Magnus Nords version på The Oath, där jag sjunger. Och även Jerry från bandet Act är med och sjunger. Den tycker jag blir rätt fräck. Den låter lite så här. Tempered steel, fire bright to the night I take. I fear not. Now compelled by something I cannot see, I go for surrendering to history. Your glory, I swear I'll run for free. Your power, I trust it runs with me. Ja, om någon vill höra lite mer så lägger vi till lite länkar. Det finns Kiss Symfoni på YouTube och det finns diverse saker på Spotify och saker. Vi hade ju en liten dröm med Reggae Kiss och det var ju att få spela på Kiss Cruise. Och det blev ju ganska försmädligt eftersom vi gjorde en låt själva, nämligen We Want to Play at the Kiss Cruise. Det var ju lite av ett mål med bandet överhuvudtaget om att få göra. Vi blev inbjudna att spela på pre-party till Los Angeles. Men det blev nog lite för dyrt för dem. Vi är 10 personer. Och det vill inte jag ändra på. Jag vill inte åka med någon snålvariant. Men jag tänkte med låten We Want to Play at the Kiss Cruise, då kan de väl inte neka oss att spela på den här jävla båten. Och precis samtidigt som låten blir klar och jag sitter och mixar den här, det är då jag får reda på att de har ställt in. Det kommer inte bli några fler Kiss Cruises. Lite störigt kan man tänka. En vacker dag, om de drar igång det där, då tycker jag att de borde skärpa sig och bjuda in oss. We want to play on the Kiss Cruise. Oh yeah. We want to play on the Kiss Cruise. Listen up. Salt and pepper like plus and minus, made to be together like reggae on a Kiss Cruise. It's the most natural thing in the world. The ultimate bonus, like the sun on Jamaica. Can't get much better. This match made in heaven. Why haven't you called us? We've been waiting forever. We were made to be playing on that sea. It's our destiny. Can't you see? We want to play
Vi fick nöja oss med att åka till Finland på en rockkryssning istället. Kanske inte lika glamoröst. Och vem vet, de kanske drar ihop den här kryssningen i framtiden. Man kan ju alltid drömma. We will travel from Sweden, bringing that groove to your garden of Eden. We make that happen. Our goal has always been this trip, reggae-fying your ship. Don't let these things slip. We want to play on your Kiss crew. Want to play on the Kiss crew. We want to play. Ja, vi avrundar där med lite Söderhavsdrömmar om Kiss. Vad har vi idag då? Jo, vi har alla fantastiska filmer, böcker, musiken och förkovra oss i. För det finns ju hur mycket som helst. Bandet som aldrig slutar fascinera. Tycker fortfarande lika kul att läsa om böckerna jag har. Och det är ganska många. Många gånger om. Min dotter skrattar åt mig och säger: läser du den här jävla boken för 3:e gången, pappa? Ja, det gör jag. För det finns intresse fortfarande. Efter alla dessa år så tycker jag fortfarande att det är skitkul med Kiss. Jag kan inte lyssna på dem dagligen lika mycket som jag gjorde när jag var 12. Men de finns alltid där. När jag får feeling, då sätter jag på Rock and Roll Over. Eller jag sätter på Dress to Kill. Ibland så kanske jag blir sugen på att höra Asylum. Och en annan dag så åker Kiss Alive på. Kanske inte så mycket de senare plattorna. Det har inte riktigt varit min grej. Men man bär med sig alla dessa minnen från hela livet till alla fantastiska låtar. Så vad vore livet utan Kiss? Ja, jag hade nog inte varit här idag. Jag hade nog inte jobbat som låtskrivare och producent och åkt jorden runt och skrivit låtar med artister. Jag hade nog kanske inte ens varit musiker en gång. Vem vet? Hade jag aldrig fått se Ace Frehley spela elgitarr så kanske inte jag hade spelat elgitarr idag. Och hade jag inte hört Paul Stanley, som jag tycker är en av rockhistoriens absolut bästa röster, så kanske jag aldrig hade börjat sjunga. Ja, livet hade nog kunnat vara väldigt annorlunda om det inte hade varit så jag upptäckte de här maskerade männen när jag såg Kvitt eller dubbelt 1986. Tänker jag hade kunnat vara syntare. Nej, fy så hemskt. Så det tackar jag Gene, Paul, Ace, Peter, Eric, Vinnie, Mark, Bruce och Eric igen. Inte så mycket Tommy Thayer. Skit i det. Så tack så mycket till er som har lyckats utstå den här stunden med mig. Med mitt dravel om min uppväxt och mitt liv med Kiss. Kanske var det någon som kände igen sig. Ja, det är i alla fall roligt att få dela med mig. Ha det fint. And I hope you've enjoyed this because it's been a thrill for us. It really has. We enjoyed this. If we were funny or not funny, we tried our best.